Yeah. De har hittat ett stort tempel där. Men de har inte tillkallat arkeologerna. De bara håller på som om de inte skulle ha hittat någonting alls. Det är helt oacceptabelt. Det är ett jättetempel de har hittat där. Kolla! Vilka stora block av sten. Helt otroligt fina stenar från en urfolksbyggnad. Det här måste ta slut. Det här vårdslösa vansinnet. Nya visst, men inte kloka alls. Det här är ju krigshandling.